Begreppet rättssubjekt har ni kanske stött på tidigare, eller så är det första gången, och då blir det en liten kort definition. Vi ska inte gå in i några jättedetaljer här, utan definiera begreppet, veta lite hur vi kan använda det och varför det är bra att känna till. Och den som är juridiskt ansvarig för sina handlingar är ett rättssubjekt. Så exempelvis fysiska personer, du och jag, vi är ju ansvariga för att de handlingar vi gör är okej enligt lagen. Och alltså är vi då rättssubjekt. Det gör ju också att vi har en skyldighet att faktiskt känna till vad som är okej enligt lagen. Det är inte, man kan inte komma undan genom att hänvisa till att man inte kände till att det var på ett visst sätt, utan vi som fysiska personer ska känna till vad som är rätt och riktigt och hålla oss inom de ramarna. Vidare så kan juridiska personer vara så kallade eller rättssubjekt. Och till de juridiska personerna så räknas bland annat handelsbolag, aktiebolag, kommuner och staten. De är alltså också juridiskt ansvariga för de handlingar som de gör i form av då rättssubjekt. Juridiska personer företräds utav fysiska personer också. Det vanligaste exemplet är ju att en juridisk person ingår avtal med tredje man, alltså med någon utomstående. Och då blir den juridiska personen ju givetvis då ansvarig för att se till så att det här avtalet uppfylls, eftersom den juridiska personen är ett rättssubjekt. Men bakom själva avtalet och den som kanske har undertecknat avtalet görs ju av en fysisk person som har fått rätt utav den juridiska personen att göra detta. Och vem som har rätt att exempelvis ingå bindande avtal för en juridisk person, det framgår om man studerar det enskilda fallet lite närmare, så det tittar vi inte på här nu. Vanligen kan vi också tillägga här att den fysiska person som då ingår det här juridiska eller bindande avtalet åt en juridisk person med tredje man, alltså med någon utomstående, är själv inte direkt bunden av avtalet eller de handlingar som man företar här i just det enskilda fallet, förutsatt att det inte ligger något brott bakom, alltså att man sysslat med ekonomisk brottslighet exempelvis och genom det här avtalet förskingrar massa pengar eller så, då kan den fysiska personen faktiskt ställas till svars för sina handlingar. En kort definition av begreppet rättssubjekt. Det finns anledning att återkomma till det här. Men ja, det är viktigt att känna till grunden innan man bygger vidare.